Hej, skulle du berätta, Julia, vad vi skulle göra för någonting då? Säger vad vi ska Okej, okay. Ja, vi har Nej, en. jag säger. Okej, du säger. Vi ska sjunga Blinka lilla stjärna med tänderna. Ska du börja då? Eller ska jag börja? Vi är samtidigt. Okej. Okay. Ska vi lyssna då? Mm. Mm.